Zachrisson. Det gör han på egen hand, Zachrisson. Och returen tar han också, Armalis. Jösses, vilken dubbelchans för Skellefteå. Och Mantas Armalis får pusta ut. Får Zachrisson med det solonumret. Men vad är det för räddning ifrån Armalis när Lindholm bara ska lägga in pucken? Ja, det är makalöst. Ja, det där måste vara en av karriärens svettigaste ingripanden för Mantas Armalis.